kört ett pass här på en känd gymkedja. Jag tänker att ni ska följa med mig idag så får ni se hur en vanlig dag ser ut. Häng på! Precis. Ja, sitter hos Kalle. Vi kör backtracks. Kommande shows. Kommer bli så fett. Ja, då har hon ju fixat backtracksen. Och då måste man äta. Så då hittar vi fångiskan här faktiskt. Mm. Med mat. Precis. Mm. Mät för två bokstav talat. Mm. Ska vi se, det är ju som motljus här, så inte man ser det. Mm. Jo, ja. Nu är jag på väg till Naxving studio. Jag ska hjälpa några rock'n'roll-vänner där. Lägga lite körer. Så ni kan hänga med dit. Om ni vill. Vad ska man säga om det? Nej, men det är väl lite hemligt. Det är ingen som vet att jag ska göra det. Men det är lite så grejer som jag gör. Håller på med. Så häng med. Yes. Vi får se om man hittar Naxving här nu då. Hallå? Tjena. Hallå. Söker Gabbe och gänget. Ja, det är det. Du är Martin. Ja, precis. Jag filmar lite. Okej, okay. Hej. Ja. Anders. Tack. Han är mitt inne i gitarrsolo bara. Ja, okej. Okay. Sådana viktiga grejer. Hallå. Hej. Är det jag som ser sådär ut, eller? Yes. Ska vi se här vad jag... Och jag fick det och beställde. Ja, det ska vi se. Ja, fruktbeställt. Yes, yes, yes. Den är ju så sudden här. Eller är det jag som har så dålig syn alltså? Det kanske. Yes, och det viktigaste. Och det viktigaste. Kolla här nu. Alltså jävla grym. Ni ser ju. Ja, ja. Två stycken där. Ja, så jag tar med en gång. Ja, det tycker jag. Så får ni säga till oss att liksom, man har tagit för mycket och så. Ja, men jag känner det att när du får så här socker, du är så här. Men... Ja, jag tänkte med syntar och sånt. Har... Ja, Martin sitter där och jobbar där uppe. Martin har ju just det. Allt. Alltså, ja. Hur mycket som helst. Ja. Han är synt. Han är syntar. Ja. Ja, han är egentligen hårdrockare. Han spelar i Dark Tranquillity, men... Ja, just det. Men han gör... Ja, men då vet jag. Ja, men han är ju syntare. Det är som är hans passion. Ja, precis. Men han har mycket annan långsynt. Det är ju lite så, men det fick man fick inte säga det.
Nej. För det finns en jävla rolig sketch. En syntare i tårdagsband. Ja. Herregud. Nej, det går inte. Det finns en sån sketch, jag kommer inte ihåg vilka det var som gjorde den. Ja. Med, det är en sån anställningsintervju. Ja. Och så bara, allting bra, det är bara bra. Och så, ja. På här. Och så säger han någon sån här musikterm typ. Ja. Så bara, vadå? Är du syntare? Ja, erasure. Så här. Men vad fan, det går ju inte. Så det är slut med att de bara slåss där liksom. Bara. Om jag säger The Number of the Beast, bara, vad säger du då? Fy fan, vet du. Så de blir liksom ovänner. Så jävla bra. Men det beskriver ganska bra vad, eller hur det var på den tiden. Det var ju jätte... Det gick inte. Vi gjorde om liksom. Ja. Samma som Kiss eller Abba. Så här. Kiss eller Abba? Båda. Bara, nej, fel. Ja, det är ju ändå... Det är ju gospel i Harlem det här. Ja, precis. Ja. Jag tror på det. Yes. Hej Satan, hej Satan, hej Satan, sweet Lord. Hej Satan, hej Satan, hej Satan, sweet Lord. Ska vara lite höga pannor och snus. Yes. Då har vi kört en inspelning på Naxvi. Ska vidare. Hem och kolla backtracksen. Sen är det nog den här dagen över så. Idag, jag tycker synd om de som ser mig. Ja, beklagar sorgen. Men det gör ingenting. Det är ensidan. Vi snackar lite musik. Vi snackar lite musik och vi ska spela in en låt. Eller vi var ju hemligt. Ja. Stefan, vi glömmer det här. Hejdå. Ja, här är salongen hos Tina, vet du. Jag vet inte vad de håller på med. Hairdress is doing better. Det ser sjukt ut. Du kommer med här också lite. Mm. Det fyra. Det här var ett väldigt speciellt sätt att behandla hår tycker jag. Jag tycker du ska ha dem. Det är fan... Nej, fan nu håller jag fel. Så blir det. Vad sa du? Jag tycker du ska köra dina svastikor. Det är, är det Sri Lanka eller är det singales eller indier? Jag är indier. Ja, men det är ju er symbol. Ja, precis. Ta tillbaks den. Mm. Tack för ordet. Ja, det är er symbol. Solkors. Ja, det var en man på gatan här. Hans åsikt. Nu är jag på Krippas. Det är väl den sista anhalten för ikväll tror jag. Och ja, suttit i nacksving där och svingat. Kan man få ett rövhål? Nej, men det är ju alltså unraveled, då vecklar du ut någonting. Ravel tror jag, då vecklar du nog in då tror jag. Rullar ihop det så. Ja, just det. Det är inte så. Ja, det låter ju så. Unravel, det är ju att veckla ut tror jag. Så att du är väl ravel och veckla in. Och så rullar ihop. Just det. Jag skulle tro det. Kolla med telefonen. Du kan få en sån här hamburgersoppa i en wrap på en pizza. Jag tror det är dags för att gå hem.